två. Kör! Startar gått i kvällens första lopp. Bra öppning från springspåret nummer 6, Daydream Sand. Och innanför sig stallkamraten nummer 1, Repass Sand. Startgalopp är det för nummer 2, Decade. Snabbast ut är då nummer 6, Daydream Sand. Då är det fritt fram istället för Dono Coulson och nummer 9, Cross Defiance, som kommer upp på utsidan om nummer 7, Holy Ghost, den sista biten. 9 eller 7, den sista biten. Bäst fart har mitt i banan nummer 9, Across Defiance, även hona till. 2. Kör! Så att de gått i kvällens andra lopp. Favoriten i loppet är 1,50 spelare som är på Toto nummer 1, Titan Rain. Mycket enkelt till ledningen, följd av nummer 2, Runex IF. 1 Titan Rain eller nummer 8, Arnhammering, som kommer lite närmare här nu när 100 meter kvar. 1 Titan Rain, här kommer nummer 8, Arnhammering, upp på utsidan. Det kommer hålla till rejält här den sista biten. 1 Titan Rain, utvändigt finns nummer 8, Arnhammering. Det hårdnar till, men invändigt har vi nummer 1, Titan Rain. 2. Kör! Staden har gått i V65s första avdelning, där nummer 3 Elion Gem öppnar bra. Utifrån kommer nummer 4 I'm Gotthard, innanför där finns nummer 1 Firetaff. Där ser vi det, Firetaff som leder, nu kommer I'm Gotthard upp på utsidan, nu kommer Star och Bobcat ut i banan. Tre hästar nästan jämställd, 1 Firetaff, 4 I'm Gotthard, 10 Star och Bobcat. Gör upp om segern, det grepp i andra spår för nummer 4 I'm Gotthard, fast här bakom 3 Elion Gem. Sjunde som vinner, 4 I'm Gotthard. Stotten har gått i V65s andra avdelning, ett formation öppnar bra. Här kommer Bam Bam Walker mitt i banan och brakar till ledningen nummer 6. Först ur den sista svängen in på upploppet kommer Bam Bam Walker, som leder vid upploppets början med ekonalan på utsidan där bakom. Letar nummer 1 formation efter Fritz Butterum och får chansen här nu när längre ut kommer också nummer 2 Breathe Out. 3-4 hästar med segerchans invändigt, Bam Bam Walker. Nu har luckan kommit för nummer 1 formation, som flyger förbi här den sista biten och vinner för Dan och Olsson. 1 Formation. Så den har gått i kvällens femte lopp. Ganska jämn inledning. Sauvignon Blanc nummer 6 öppnar bra långt ut i banan. Innanför där finns bland annat nummer 4 Moonshine Muscles. Bakom ledaren utan Fritz Butterum är nummer 4 Moonshine Muscles med det 6 Sauvignon Blanc som leder. Nu får luckan, kommer luckan för Moonshine Muscles som kommer upp utvändigt. 6 Sauvignon Blanc eller nummer 4 Moonshine Muscles som dyker till rejält här den sista biten. Fredrik Persson vinner dock med nummer 6 Sauvignon Blanc. 2. Kör! Så att han gått i V65s fjärde avdelning, svensk travsports grundserie. Det är nummer 4 Vivaldi UR som är på väg till ledningen. Felicia V är andra spår har kopplat greppet när Move Your Feet dyker upp mitt i banan och närmar sig. Felicia V eller Move Your Feet som kommer upp på utsidan den sista biten. Återkommer ju också Sundsson Tina och det kommer hona till rejält här den sista biten. 7 eller 5 den sista biten, det är nummer 7 Felicia V. Stotten har gått då i damklubbens Monté-final. Där en ganska så jämn inledning. Utifrån kommer nummer 8 Crowning Sign som galopperar. Då är det 5 Filippe B som tar ledningen. Utifrån kommer också nummer 9 Knucklehead PO. 5 Filippe B eller nummer 7 Trim Setting när vi kommer in på upploppet. 5 Filippe B har allt jämt greppet för Marina Jeanman som närmast drygar ut försprånget nu ner till nummer 7 Trim Setting. Saken är klar. Marina Jeanman vinner. 5 Filippe B. Staten har gått i kvällens nionde lopp. Ganska jämn inledning. Galoppade för nummer 4, Amelia. Bra öppning från nummer 1, Catty Blue från sitt innerspår. Utifrån kommer nummer 5, Belize. Nummer 5, Belize Prada. Nu kommer nummer 2, Greby Kattan mitt i banan och närmar sig. 5 Belize Prada eller nummer 2 Greby Kattan som är på väg upp på utsidan om nummer 5 Belize Prada som alltjämt stretar emot invändigt. 2 Greby Kattan kommer upp på utsidan. Här och utmanar rejält den sista biten in mot mål. Sakti som vinner. 2 Greby Kattan. 2. Kör! Stotten har gått i kvällens sista lopp. Lopp nummer 10. Det börjar gilla för nummer 4 Jack Ligio som galopperar inledningsvis. Snabb ut är nummer 2 Knuckle följd av nummer 1 Easy Jazz som är ute direkt. Angrepp kommer från nummer 14 Arnie Joe i spåren. Men det är ett Easy Jazz som har den betryggande ledningen på upploppet i kvällens sista lopp. Jagad av i stort sett ingen utan saken är klar. Kenneth Hawks har sätter punkt 1. Easy Jazz.
Iskvalificerad nummer 11, Hot Chocorunner, Katarin Fejson.